God morgon från Grekland. Nu har vi varit här i 2 dagar. Och jag kan säga redan nu att jag älskar det här stället. Och de här dagarna har det blåst ganska mycket, vilket jag har tyckt var asskönt. Annars blir det så varmt. Men jag har gjort en liten kaffe till mig själv innan mamma vaknar. Oftast är det hon som vaknar före mig. Så det här är sällsynt att jag sitter här själv. Jag ska dricka lite kaffe och sen ska jag läsa lite bok. Och sen ska vi starta den här dagen. Välkommen till första vloggen från Grekland. Någonting min mamma inte gör är att vänta. Så där går hon på väg till frukosten. Här går jag 10 steg bakom. Jag har på mig A-Design. Nu ska jag och mamma gå till gymmet som är så fint. Och de har faktiskt pilates, alltså megaformer sådana. Och jag funderar på om jag ska boka in mig och mamma på ett pilatespass typ imorgon bitti eller någonting. Men nu ska vi träna. I'm excited. Okej, nu har jag bytt om till en kjol från Iangia, topp A-Design och 2 inbakade flätor. De här kommer från Wordless. Och jag har börjat läsa en ny bok som jag läst typ 5 sidor av. Men som jag än så länge tycker väldigt mycket om. Den är extremt lättläst. Så den här ska jag ge mig på idag. Just nu har vi beställt in lunch. Den här har vi ätit 3 dagar i rad. Det är alltså en grekisk sallad som är så god. Nu har vi fått en liten fruktshot, jag och mamma. Av grabbarna på bordet där borta. Jag skojar, från restaurangen faktiskt. Alla får, det är inte bara jag och mamma. Men kanske någon gång. Gott. Då har jag tagit en dusch, bytt om, lagt lite smink. Nu vill jag liksom se om ni tänker på att jag inte har eyeliner. För det händer ju aldrig. Alltså aldrig att jag bär smink utan att ha eyeliner. Nu har jag ingen eyeliner eller mascara. Och det här händer väl ungefär en gång om året. Så idag är dagen. Det här har jag på mig. Igår bråkade jag med en tant. Alltså tanter. Det finns inga som går mig på nerverna så mycket som tanter. Jag kollar på mamma för att hon är i den kategorin. Alltså jag tycker inte du är en tant per se. Jag bad mamma ta fina bilder på mig på stranden. Och då sitter den här tanten snett till höger med sin man. Och liksom tar smygbilder eller videos på mig. Och sitter och liksom skrattar åt mig. Och då känner jag att nej, det är inte jag okej med. Så då går jag liksom fram till henne. Konflikträddar jag och bara, hallå, vad gör du? Jag vet att det inte var så, men hon hade som ursäkt att hon tog selfies med sin man. Och då står jag bara, okej. Tycker därifrån. Men ändå, att det vågar ta fighten. Ja, jag är som mes. Men mamma var stolt att jag sa något. För det hade varken jag eller mamma gjort. But I'm growing, you guys. Nej men seriöst, om ni ser någon stackare försöka få lite fina semesterbilder, sitt inte och filma och skratta. Och jag vet att hennes man inte var med i någon selfie, för han höll på med sin mat. Han var inte med i någon bild. Nu ska jag i alla fall till brottsplatsen för att försöka äta middag och kanske ta en till bild. Vad vet jag? Kanske framför hennes bord. Jag är redo för fighten, mamma. Alltså jag glömde ett och annat i sminkväskan, ska sägas. Jag glömde framförallt min ögonskuggsborste. Så att min ögonskugga är applicerad med en bronzerborste. Octopussy? Nej. Mamma har gått runt och sagt Octopussy. Du har inte skämmas på kanalen, mamma har sagt Octopussy hela dagen. Och jag har inte rättat ännu. Men så mamma ska ta en Octopussy och jag ska ta en grilled prawn.
Sen finns det en förrätt som vi har tagit innan som är så otroligt god. Och det är chickpea lamb fritters. Nu sitter tanten och kollar på mig när jag vloggar. Det här är det värsta. Det är en grej att be någon annan ta bilder, men de filmar sig själva med vloggkamera. Nu må hon skratta. Ja, vi är inte vänner, det är vi inte. Sällan vi äter oss mätta på den här korgen som vi får in varje dag. Vi äter ju den här panikhungrigen varje gång. Det är alltså lite typ tomatpuré-ish. Paprika. Det här kan vi diskutera. I mitt hem, i mitt familjehem, då har vi sagt paprika i alla år. Och mamma säger nu då paprika. Och jag vill tro att det heter paprika. Men jag har alltid sagt paprika och mamma säger paprika nu. Vilket får mig att tänka, är det göteborgska eller är det vår familj? Det är någon mer som säger paprika. Det här är alltså falafel med lamm i och citron aioli. Alltså den är så god. Om ni undrar vart mitt kaffemissbruk kommer ifrån. Jag kan få lite kram med mamma. Vad är det? Choklad. Vi är hemma nu. Vi är så mätta så att vi vet knappt vilket efternamn jag har. Men nu ska vi vita upp det mjukisar och ska vi kolla på film. Jag har mina underbyxor som mamma hade kallat det. Alltså jag håller på och plockar isär mamma och den här resan. Och det är så mycket saker hon har för sig som jag då såklart kommenterar. Så att ingenting går opåmärkt förbi. Småbyxor. Säger du småbyxor eller säger du underbyxor? Nej, man kan säga olika. Kalsonger säger man. Jag har inte kunnat ha trosor i den här klänningen och mamma har varit livrädd. En annan sak som min mamma gör. Nej, men hon stonkar och... Det händer i realtid. Ja, men det är ju så sant så. Nej men alltså mamma är alltså en stonkare och stönare utav rang. Nej då, det råkade bli så denna. Det är liksom i vartenda litet moment. Det behöver inte ens vara jobbigt eller ansträngande överhuvudtaget. Nej, men det är faktiskt andning är det. Olika typer av andning. Det är lite typ Ja, man kan... oj. Ja, typ. Vilket gör att man alltid så kollar om hon är okej. Jag har haft en otrolig dag. Jag har inte vloggat så mycket. Men det är för att vi har legat raklånga på strandbädden hela dagen. Idag försökte vi boka båt. Men det var fullbokat. Så det gick inte. Mamma vloggade vattenskidor. Men vi får se vad det blir imorgon. Men jag tänker jag vloggar imorgon också. Jag har då såklart gjort slut på... Nej! Kul! Vi har nya kapslar. Så good in the hood. Mamma, du kan andas ut nu. Hörrni, glöm inte att ta er mamma på semester. Det är faktiskt ett koncept. Om ni kan. God morgon! Och välkommen till en ny dag här i Grekland. Jag sitter faktiskt just nu i sängen och jobbar lite. Kalender. Och mamma är ute på en promenad för sig själv. Så vi har lite egen tid. Men jag måste ta tag i saker. Jag har ju semester men jag har inte helt semester. Jag gjorde min andra kopp kaffe och ska få ordning på mitt liv här på en timme. Sen ska jag ut i solen och bli brun. Okej, nu är klockan 12 och jag har suttit här och jobbat i 2 timmar. Alltså det är så mycket kul som händer och jag är så taggad. Så det gör inte så mycket att jobba just nu för att det känns bara kul. Och ni ska få ta del av allt. Men först ska vi byta om till bikini och njuta av den här semestern. Mamma är på väg tillbaka från sin lilla promenad och då hon har varit borta i 2 timmar. Men då ska vi äta lunch för jag är skithungrig. Nu har jag mina nya jeansshorts på mig och en bikini från Chiquel som ni har sett i en haul och min lilla hatt. Vad heter det, mamma? Det kommer inte ihåg. B. Bucket hat. Bucket hat. Så här ser jag ut. Nu måste vi sola. Jag har inte tid för det här. Till stranden. Då är vi inne på 4:e dagen av grekisk sallad. Men vi har också beställt en tuna tartar. Alltså det är det bästa jag vet. Och det här.
ser varmare ut än vad det är. Det tar emot att ta ett dopp varje gång. Uff, det är kallt, det är kallt, det är kallt, det är kallt. Men kolla vad fint det är. Så där har vi Turkiet och här har vi Samos. Så det är jättenära Turkiet. Och här har vi en fisk. Okej, nu ska vi göra det här utan att doppa er. Refreshing. Min lilla moderkaka. Det är så salt i det här vattnet. Nu har vi beställt kaffe som vi ska rusa tillbaka till. Nu ska jag gå och träna lite innan det är dags för middag. Och jag tänker jag lämnar er här hemma. För att jag ska verkligen springa, om jag orkar, 5 kilometer. Men jag återkommer efter hur det blir. För övrigt, alltså jag ska lägga in lite låtar. Några av mina favoritlåtar just nu som jag har lyssnat sönder på den här resan. För det är bra. Men jag kan inte klippa in musiken. Men ni får liksom ta låtarna och söka på Spotify. Gör det. Mamma. Jag kan visa er min outfit sen, men ja, vi är vid middagsbordet nu i alla fall och ska beställa middag på samma plats som igår. Alltså vi kör lite samma rutin här. Det är viktigt att ingenting skiljer sig. Förutom mammas galna promenad i morse så har vi gjort samma sak varje dag. Det är väldigt skönt för hjärnan. Hej lille Toto. Oj, oj, oj. Vi åt den här första dagen när vi kom hit. Och den är, alltså det är med röd pesto till. Det här är så gott för jag. Alltså springa varv, glädjevarv. Ja, men lite vatten över huvudet har man tagit sig. För nu är jag mätt och fick in den här rib eye steak. Don't forget your proteins, girls. Här är lite champinjoner, lite tomatsallad, lite bell pepper, obligatoriska tzatziki. Jag är så mätt. Alltså jag är så fruktansvärt mätt. Och jag ska ner med en steak. Ses på andra sidan. Det finns risk att ni avföljer mig nu. Gör inte det. Men jag har sedan jag var liten alltid bett om att få alla andras fett på köttet. För att jag tycker att det är det godaste biten. Så nu har jag fått mammas fett från hennes kött. Det är mest smak i kött, i fett. Det känns som det är så många som blir äcklade där. Okej, nu ska ni få se dagens outfit. Mamma, gå inte. Hennes tålamod är på minus. Men vi har ett litet linne. Vi har ett par shorts. Min lilla röda. Och tackar. Och mamma tyckte den här outfiten var 10 av 10. De här syrsorna ni hör. Nu, hörni, ska vi läsa bok. Jag har blivit bokfanatiker. Alltså jag längtar efter att lägga mig och läsa. God morgon, god morgon, god morgon. Påminn mig om att sluta äta rött kött. Eller kött generellt. För att jag kunde inte somna förrän 1:30 i natt. Och det vill jag tro är på grund av att jag åt en äcklig. Den var faktiskt jättegod. Men jag blev lite äcklad av tanken. Så nu blir det vegetariskt. Men jag och mamma är på väg till frukosten. Och lite svettigare idag. Tjena, nu har jag bytt om till en bikini från Chiquelle också. Med mina designbyxor. Det här är medium på mig. Så de är så bra. De är så bra.
Alltså jag är besatt av de här linnebyxorna. Alltså de sitter så perfekt. Ni som har linnebyxor vet att de blir bara bättre ju mer man bär dem. Och jag har stökat ner så mycket. Gud vad jag stökat ner. Anyway, mamma är redan på stranden så jag ska ta min lilla ryggsäck med alla solkrämer och böcker och allting. Och pallra ned stranden. En sak som jag har tagit med mig på den här resan är den här. Minns ni den här? Jag pratade om den innan och det är jättemånga som har frågat om den efter det. Men för typ 1,5 år sedan så så vloggade jag om hur jag skrev ner mina tankar utifrån frågor från ett kortlek. Som egentligen bara är liksom en conversation starter. We're Not Really Strangers är ett Instagram-konto, men de har också olika kortspel för alltså, sociala sammanställningar. Så att det finns om du precis börjat dejta någon och vill börja lära känna dem på riktigt. Eller med dina bästa vänner och det är andra typer av frågor. De här frågorna som är här i är jättebra om man är nära någon men vill ha konversationer som är alltså djupa. De som bor bredvid oss är så kära, det är provocerande. Alltså jag undrar om det, men alltså det är så mycket honeymoon här borta. Meanwhile, jag och mamma spelar kort. Så här står det där bak. Det står There's always another layer to everyone you know. Och står det Thank you, no. Så att det här är extremt mysigt om man liksom vill ha djupt tak, man vill lära känna varandra och förstå perspektiv som man kanske aldrig riktigt kommit åt för man inte har ställt rätt frågor. Jag gillar mina djupa samtal, så det ska vi göra ikväll. Jag ska också visa er mitt favoritställe på hela den här fina hotellet, men det tar vi ikväll. Okej, nu har jag och mamma varit och käkat middag. Jag tänker, ni har sett hur det ser ut vid det här laget. Men jag kan klippa in en bild på vad vi åt. Nu har jag bytt om. Innan hade jag, det här var liksom min look då. Att min stringtrosa skulle, min matchande stringtrosa. Mamma var i chock. Fast mamma tyckte jag var cool. Om jag ska vara helt ärlig. Med min skimstopp. Men nu har jag en t-shirt över. För att det är kväll här nu. Och nu ska jag ta och visa er mitt favoritställe på hela det här hotellet. Och jag ska ta med min bok, min lilla notebook, penna, telefon. Just det, den här ska ju med. Har du nyckel? Perfekt. Let's go. Någonting som gör att mitt hjärta spritter, det är att mamma har full on A-design. Linnebyxor och linneskjorta. And she's looking hell fine. Tjena kexet. Står du här och smular? Va, har du hörlurar med dig? Vi ska prata ju. Prata? Ja, massa. Allt är inte sagt mamma. Jag har mer att säga. Jag har med ett litet sällskapsspel till oss. Jag har det på riktigt. Oj. Ja, saker ska sägas. Kolla vad fint. Wow. Tips till er som vill åka på romantisk weekend. Eller med mamma. Hur fint. Där är min favoritplats. Här har jag och mamma tagit hit en bok varje kväll. Nästan varje kväll. Och när solen är på väg ner så sätter de igång en brasa här i mitten. Och det är så mysigt. Alltså, ni förstår. Det här är då level 1. Och på den så står det What do you think my main love language is? Vad tror du min main love language är? Ömhet och närhet. Då är det physical touch. Du kan de olika kärleks? Nej, verkligen inte. Så det finns words of affirmation, alltså jag älskar dig, jag tänker på det, allt som är ord. Acts of service, att ställa upp för någon och visa. Receiving gifts, köpa blommor och så vidare och så vidare. Quality time och physical touch. Och då tycker du att min är physical touch. Och det är faktiskt väldigt sant. Ska du dra ett kort? What do you think I'm most sensitive to? Jag går in i mamma. Alltså det finns ingenting som lämnas osagt i den här relationen. What you are most sensitive to. Jag har beställt room service med fruktsallad
Och vi ska lägga oss där och kolla på lite film och sen ska vi somna och så har vi en sista dag här imorgon. Men jag tänker att jag avslutar vloggen här. Tack så mycket för att ni kollade och glöm inte att prenumerera så ses vi i nästa video. You're good looking, but more good looking with the glasses off. Appreciate that. Thank you. I like the gems on your teeth. Oh, thank you.